Och välkomna till eh, introduktionen till enhetslaster. Eh, vad ska vi då prata om i enhetslaster? Jo, vi ska ju då prata om när lasten inte är i bulkform. Eh, vad innebär det här? Jo, det innebär att vi, när vi planerar lasten och så planerar vi inte i ett eftersom tank efter en vätska efter, eller spannmål och så sådär där vi planerar, kan säga, planerar efter volym. Eh, utan det här är faktiskt rent fysiska enheter ifrån eh, en pappersrulle eller en tv till eh, större enheter som transformatorer på, eh, eller vindkraftverksdelar eh, på 30 meter långa eller 300 ton. Eh, Container är ju en enhet men det är där vi stoppar vi många mindre enheter i. Men det som vi hanterar ombord blir ju då containern som en enhet eller en trailer för den delen. Sen vad som finns i det är ju en helt annan fråga. Så det är det vi ska fokusera på enhetslaster. I tillsteg kommer ju lastrumsklimatet och lastsäkring. Men lite kort, varför har jag det här? Normalt sett så är jag kanske mest navigationslärare. Min yrkesbakgrund är uteslutande i princip enhetslaster, det är det jag har sysslat med hela livet innan jag kom till Chalmers. Jag började själv eh, plugga 96, eh, sjökapten, och ganska tidigt så var jag ute på Rigoletto, eh, ett biltransportfartyg eh, av den gamla sorten. Eh, jag gjorde också en kort praktikperiod på eh, en färja, men eh, som Destination Gotland är ju blandat både passagerare och eh, dålast, men då last som ska in i en änden och snabbt av i andra. Efter skolan som styrman, så har jag jobbat uteslutande. Jag har jobbat ett par år på Tourline mellan Rotterdam och Immingham och mellan Göteborg och Gent. Det är mest trailer fram och tillbaka, snabb effektiv lasthantering. Och På bilden så ser vi Bland annat Tour Belgia först och sedan så ser vi akterskeppet på turanglia var varefter vi körde en del projektlaster för militären nere i bland annat Oman precis när 9-11 inträffade. Annars är det ju bilfartygen som jag har jobbat med i mitt vuxna liv. Först ombord som andre och överstyrman och sen ett par år som hamnkapten eller resande lastplanerare. Cargo-captain kallas det ibland också, vilket innebar att vi åkte runt och för lastningen, lastplanering och hantering av stuveriet så att alla gör allting rätt och allting blir rätt och kan då väga samman kundens krav med det som fartyget levererar och det som stuveriet levererar. Det är en bild från Uddevalla med chefen i Uddevalla på den tiden. Om vi tittar över hela den här kursdelen som heter enhetslaster då så kommer vi ha en del föreläsningar och nu när Coronatiderna är så blir det ju det mestadels videoföreläsningar och sen så kommer vi använda Timemedit-tillfällena för att uh, ha frågestunder och kanske kunna gå in på enstaka moment och förklara uh, lite tydligare då, uh, möjlighet att ställa frågor. Uh, mycket fokus av tiden tror jag är och kommer ligga på att hjälpa till med uh, projekten, så att sikta på att ha kanske fler tillfälle än vanligt men lite kortare stunder. Uh, det finns ju ändå någon form av total tid för en kurs. Uh, vi kommer att ha ett gäng olika eh, föreläsningar som kommer att ligga som eh, videos eh, till största del. Eh, en central del i det här kursmomentet är ju vårt projekt där vi använder en riktig resa för eh, Valenius. Eh, vi börjar tidigt, tidigt när en kund vill boka sin last i form av två stycken libehörkranar som vi måste hantera på ett smart sätt. Sen går vi vidare där ni utifrån en bokningslista ska göra en lastplanering för eh, Figaro. Eh, och efter lastplaneringen Så blir ni ju då ju överstyrmen eller ombordanställda och ska då göra stabilitetsberäkningar. Med det så är ju att vi får in det här med ballastvatten. och praktisk förståelse för stabiliteten som ni läste i årskurs 1. Och Till det här så kommer ett litet moment om lastsäkring också för att omsätta teorin i praktiken. Så det är projektet är först i största del i grupp om två studenter, eh, kurs på bokade tider. En del kan ju göras hemifrån också eh, så får vi se vad hösten har för utmaningar i form av eh, corona. Vad har vi för examination i denna delen? Jo, eh, en rolltrailerplan, alltså den här projektlasten, Liberkranerna. hur är det tänkt att vi ska lasta den på enheter? och i det här fallet rullande rolltrailers eller mafivagnar som man kallar också. Vi kommer gå igenom allting sen, hur enheterna ser ut och hur man ska tänka. En lastplan utifrån bokningslistan, all last ska med. Stabilitetsberäkning av fartyget som möter alla värdena och som är rimlig. Ni kommer att se i projektuppgiften att det finns en tydlig guideline kring var gränsvärdena ligger. Nu hänhör ju gränsvärdena till min lösning så att de är ganska generöst satta. Men man kan göra helt fel också och få göra om. då. En plan för lastsäkring av projektlasten och det ska ju uppfylla de regler och krav som finns då. Och sen så har vi en kortare dugga för att sätta grundbegreppen så att alla vet till exempel eh, vad en container är eh, och basmotten på en container. Så en enkel dugga för baskonceptet, men mycket fokus på färdighet, att kunna göra det här arbetet praktiskt sett. Eh, den första lektionen, det är ju den här föreläsnings jag ska bryta ner den till tre stycken videos. Och här har vi ju lärandemålen för eh, kursen. Och den delen som vi på, fokuserar på i dagens föreläsning det är att kunna redogöra för om ombord i RoRo-fartyg. Container kommer vi till eh, senare, så det är det som vi ska lära oss idag. När vi kommer till enhetslaster så har vi några olika typer av fartyg. Eh, vi har ju sådana fartyg som man både stuvar ombord och kör roro. Här är ju ett exempel här man har lastat pappersrullar ombord. Alltså man rullar ombord lasten och sen så har man lastmaskiner ombord som ställer av det från enheterna så det står liksom fast ombord. Vi kommer att prata om kassettfartyg, trailerfartyg och vi kommer att ha stort fokus idag på PCTC, pure car and truck carriers eller LCTC, large eh, car and truck carriers. Men alltså fartyg för rullande last eh, av, som är av varierande sort. Sen finns ju ropax-fartygen då där Det flyttar sig fram och tillbaka. Var är de passagerarfartyg och var är de rena rorofartyg? Eh, till exempel Stena Atlantika är väl ett typiskt ropaxfartyg. Eh, och sen så har vi specialfartyg som tar järnvägsvagnar eh, från Skåne till Tyskland, till exempel. Men om vi då fokuserar på våra bilfartyg, eller egentligen, eh, ska man säga fartyg som tar rullande last upp till 350 ton beroende på rampkapacitet. All form av enheter. Det här är en multimaskin skulle jag vilja kalla det, som tar alla typer av olika enheter som finns inom de här gränsvärdena, eller måtten då. I modernare tid, det vill säga typ 15-20 år tillbaka, så har man ju börjat, även börjat utnyttja Överdäck, alltså väderdäck, för att ta olika former av projektlaster. Det kan vara långa vindkraftarmar, populärt att köra båtar där uppe, lättare last så att man går mer och mer någonstans emellan de traditionella general cargo-fartygen som tar projektlaster och man nu söker utnyttja de här för att det blir en effektivare lasthantering och också utifrån att de oftast går i linjetrafik så att det är bara att boka på. Man behöver inte boka ett helt fartyg när man då sitter på, äger lasten och vill få den flyttad. Det finns andra koncept. Kombinerad container och ro kallas för Konro. ACL som inte längre går på Göteborg och inte längre är svenskt men är ju ett vanligt koncept på många delar i världen i varierande storlek. Alltså det, fraktlinjer där det inte lönar sig att köra ett stort containerfartyg och sedan köra ett typ bilfartyg utan det är den här kombinationen då att det är liksom lasten stämmer in mellan två orter eller på en linje att man har behov av att köra både container och ro Så får man ihop konceptet. För allting måste bära sig ekonomiskt till slut. För det är ju egentligen lasten som sätter ihop hur de här fartygen och fördelning mellan hur mycket container, och hur mycket ro Är det bildäck? Är det ett däck för tung last? Det är lastsammansättning och lastflöden som bestämmer det. Om vi tar den här senaste generationen eh, så... ACL-fartyg byggda eh, för bara några år sedan. Eh, man kan ju då tycka att 4000 Tu är inte mycket om vi jämför med de stora containerfartygen idag. Eh, säger vi att vi kan ta 1300 bilar så är det inte särskilt mycket om vi jämför med bilbåtarna som har en kapacitet på 8000. Det är den här kombinationen som gör att de passar för en specifik trad och att det finns en last då som gör att man fyller. Kortare linjetrafik då pratar vi oftast om trailer och kassettfartyg. Här finns ett logistikflöde, kanske mellan två, tre, möjligtvis fyra hamnar man kanske ett flöde ut utifrån Norrlandskusten ner till kontinenten och ett flöde tillbaka. Så att de måste ha en viss flexibilitet de här fartygen så att de kan gå med betalande last i bägge riktningarna. Oftast specialbyggda eh, enligt ett en grundkoncept för att passa eh, det de är beställda för den rutten. Och sen kan de modifieras genom åren när trafikmönstret eller enheterna som ska lastas förändras i storlek. Vi har rena rorofartyg, eh, trailerlaster och de är ju byggda efter standardenheten som får gå på landsväg helt enkelt. Alltså både höjden av däcken, styrkan i, i däcken, bredden, på fartyget. De är alltså optimerade för att köra så många landsverksträdlar utan dragbil som möjligt. Det här är ju mycket grunden i vår infrastruktur och ut från Göteborg så ser vi ju de här i hamnen. De är ju grundkedjan i egentligen hela Volvos logistikkedja. Sen har vi några specialbyggda fartyg. De är inte containerfartyg, de har ett udda mått. och här är ett exempel som heter något som heter Seiko boxar. Alltså, de är större än container och de är ju då ju optimerade för att rymma pappersrullar och sen kan de ta trailer tra på vägen tillbaka och det är ju specialbyggt för Stora ensus logistikkedja. Så här är ju oftast lastägare och redare tillsammans som skapa ett eh, transportkoncept eh, med långa, långa avtal, långa löptider. Här är ett exempel på terminalen i, i Göteborg där de här eh, säkerboxarna boxarna inte kallade dem container, eh, står och de är ju då maxade för att rymma ett, en speciell storlek på pappersrullar. Eh, från Norrlandskusten så kör man med kassett istället när man kör papper och det innebär att pappersrullarna inte är lastade i en typ av säkerbox eller alltså det här utan de står bara på en lastbärare. Vi kommer att se bilder på det sen. De här fartygen är ju då optimerade i sin bredd så man behöver inte lastsäkra själva enheterna utan de blockstuvas då utifrån måtten vilket gör att man får en väldigt effektiv uh, utnyttjande av, av spacet ombord men också en effektiv lastoperation. Uh, exempel på hur man anger uh, kapacitetsmått för de här olika typerna av uh, fartyg. Rena roro -fartyg och även då RoPax där anger man ju lane meters och det här är ju då egentligen tänkas körbanor ombord. Man har en körbana som har en viss bredd för att där ska man få plats med en trailer och sen så räknar man bara hur många meter körbana, lane meters man har ombord. Och sen så är det ju då bara att ta om man tänker sig att en eh, landsvägstrailer med lastsäkring och allting kanske tar 24 meter och så bara dela antalet tillgängliga meter med längden på trailern så ser man hur många trailer man får eh, ombord. När de är blandade så att de även skulle kunna ta ett antal bilar så anges ju givetvis bilarna som enheter, alltså det är antal bilar. Vad är det då som utmärker roro Ja, man har ju en ramp såklart. Alltså man ska ju köra ombordlasten på något sätt. Man har ett flertal våningar. Det kan vara både av fasta däck. Men det kan också vara höj och sänkbara däck. Det är ju oftast bilar då där man inte ska köra så tungt. Så att man kanske utifrån en hamn har ett lastmönster där man behöver ha så många däck som möjligt. Man bara inte nytta av full höjd men utifrån andra hamnar ska man köra hög last och då kan man då höja upp, eh, hissa upp däcken så att man får full höjd på däcket under. Ventilationen är en utmaning. Eh, man behöver också tänka på belysningen så att man inte får lastskador i vissa eh, laster. Bland annat papper är ju känsligt för fukt. Det kan också vara vissa stålrullar och sådant som man behöver tänka på i vissa fall att man måste ha avfuktare. Då lasten varierar utifrån hur mycket som är just nu och så så kommer man ju också fartyget att operera med väldigt många olika lastkonditioner vilket ställer krav på ballastkapaciteten så att man alltid kan nå rätt stabilitet och även rätt trim och rätt slagsida healing. då Så att de här har ju då i sin konstruktion speciellt utsedda tankar som är tänkt att använda och ganska alltså mycket stor kapacitet för att eh, köra vatten för att optimera eller minska slagsidan och optimera trimmet. I vissa lastkonditioner så kan du ha alldeles för bra stabilitet på de här fartygen vilket gör att de rullar och rullar här. Det är ju det som oftast medför lastskador så det är en riktig utmaning. Och det finns lite olika system, jag ska inte gå vidare in på dem, men flumtankar, interringsystem, aktiva pumpar som pumpar. Man ser oftast inte fenor utan det ser man på passagerarfartyg då, men man ser det oftast inte på roro Om vi då tittar på All-in-all. All, det här är kanske lite äldre fartyg, roro eller multifartyg som till exempel gick på Australien och eh, går på Afrika idag som har lite grann av allt möjligt. Inte helt olik eh, ACLs eh, fartyg faktiskt. Men vi har en aktoramp där vi får access med all rullande last. Sen så kan vi lasta container på däck, vi har också luckor. Så att vi kan med kran lasta både projektlast och när vi inte har projektlast så lastar vi container. Varför jag säger projektlast är ju att projektlast betalar ju nästan alltid bättre än container. Allting som går utanför standardstorlek betalar oftast väldigt, väldigt bra i, i frakt. Om vi då tar en PCTC, vårt bilfartyg, så är de ju uppbyggt på ungefär samma sätt. Men skillnaden är att det finns ju inga lastluckor. Utan du har ett antal olika våningar, däck och sen så har du interna ramper. De kan både vara fasta men de kommer också vara lyft och sänkbara för att optimera däcksytan på varje däck så att jag kan lasta så mycket som möjligt. Ibland utrustade med en sidoramp för att öka på logistikflödet så att det går att lasta så fort som, som möjligt i hamnarna. Ropax, ja nu börjar ni känna igen det. En ramp, lastdäck men en större passagerardel då för att ta fler passagerare i överbyggnad. Så färre däck men då kapacitet för passagerare istället. Man pratar om, och det här är ju egentligen i planeringen på kajer så har du eh, några olika typer av rampor. Man har kvartsramp eh, eller egentligen eh, quarterstern ramp. Det, det är en ramp som går ut snett från aktern vilket gör att fartyget kan ligga på liksom bara en rak kaj. Man behöver ingen speciell plattform att landa rampen på utan den går ut på sidan. Man har då en sidoramp och den tar ju då en ganska stort utrymme på kajen då den fälls rätt ut från sidan. Uh, vilket oftast är en uppställningsplats så det måste man meddela innan så det inte står någon last på kajen om man ska använda den. Och sen så har vi de som går på linjetrafik mellan ett få hamnar. De har ju oftast bara en rak aktoramp som har så bred öppning som möjligt för att man ska kunna både lasta och lossa samtidigt för att öka effektivitetsflödet. De fartygen behöver en specialbyggd eh, kaj. Antingen i form av en plattform som går ut en bit eller att de ligger i ett hörn då eh, när de lägger ner den aktorampen.